Hej uppe och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, den här gången tänkte jag berätta om min födelsedag, del 4. Yes, sista delen. Ja, jag fyller år om 4 dagar. Då blir jag 18 år. Yes, det blir kul. Yes, jag fyller på onsdag nästa vecka. Yes, om 4 dagar. Ja, 18 år. Äntligen. Det är kul. Yes. Så är det. Ja. Ja, det ska bli kul att bli 18. Mm. Så är det. Ja. Mm. Ja. Och imorgon är skola också. Ja, så är det. Men i alla fall. Om 4 dagar fyller jag 18 år. Så att yes. Så är det. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Kommentera. Ge mig tumme upp som ni ser i nästa video. Så ses vi. Hej då.